Programmet från Karlstad Trail Run presenteras i samarbete med Team Sportia, Cramps Away, Salming, Actic, Svensk Fastighetsförmedling och Maxi ICA Stormarknad. Hur känns det nu? Lite regnigt? Det känns bra. Lite blött, men ja, det känns det bra. Men jag vet att du gillar när det är sånt här väder. Ja, det gör jag. Det känns, då får man kämpa lite extra. Och ja, det gillar jag. Mm. Men det finns ju risk, man kan halka och sådär. Vad tänker du på då? Ta på sig dobbelskor, för då får man bättre fäste. Har du tränat mycket inför det här, eller? Inte jättemycket. Jag har ju sprungit många lopp i sommar, men jag har inte tränat någonting i backen så mycket. Vad är dina förväntningar? Att komma på pallen. Ja. Det känns bra. Det känns lite pirrigt, men ändå roligt. Är det första gången? Första gången för mig. Och andra gången för mig. Jaha, hur gick det förra gången då? Jag vet inte riktigt vart jag kom, vi tittade aldrig. Men det gick bra. Det var inte så jättejobbigt, tyckte jag inte. Har ni tränat mycket? Ja, inte så mycket, inte men så ganska. Mycket egentligen. Och det är lite lerigt och regnigt nu. Hur påverkar det, tror ni? Vet faktiskt inte. Man kanske halkar. Man får ta det lite försiktigare. Man får ta det lite försiktigare. Då kanske det går bra. Vad tror ni att ni hamnar då? Jag tror att jag kommer hamna någonstans i mitten. Jag tror lite längre fram i mitten. Inte så långt bak egentligen. Båda löptävlingarna, Hammaröloppet och Karlstad Trail Run, har en speciell barntävling, Race for Kids, där deltagaravgifterna skänks till forskningen kring barnallergier i samarbete med Astma- och Allergiförbundet. För några år sedan så bestämde vi oss för att vi skulle ha ett budskap som heter Astma- och Allergiförbundet friskare liv. Och det är för att vi vill spinna på. Vi har allergiska sjukdomar. Man kan absolut inte trolla bort dem. De får vi leva med och lära oss leva med. Men vi ska hitta de saker vi kan göra. Och det här med att röra sig på ett roligt sätt och det man tycker om att göra är så otroligt viktigt för alla, men särskilt viktigt för de barna som har astmaallergi, skulle jag vilja säga. Så vi blev så glada när Magnus Norman kommer här. Så vi sa, oj wow, det här blir ju toppen. Så vi ja, det här är ju fantastiskt, är det. Och de har samlat in ganska mycket pengar här också. Ja, jättemycket pengar. Och det är bra, för vi hoppas ju en dag att det ska komma någonting som gör att barn inte blir allergiska överhuvudtaget. Hur gick det där? Bra. För dig också? Mm. Har ni varit med förut? Nej. Nej. Vad var det svåraste då? Var det lerigt eller?
Ja, det var lerigt och glidigt på stenarna. Starten. Och glidigt på stenarna. Fick ni ta det försiktigt då, eller? Mm, ja. Hade ni tränat mycket för detta? Nej, inte jättemycket. Jag spelar mest ishockey och springer. Hur känns det nu? Helt okej. Långa eller korta? Korta. Hur har du lagt upp träningen inför det här då? Faktiskt inte så mycket. Jag har inte tränat så mycket alls överhuvudtaget. Jag simmar lite och sprungit. Jag sprang i fredags, sen så igår vilar jag bara. Så idag kör vi. Du brukar vara med på de här tävlingarna som Kapo arrangerar? Ja, jag har gjort Värmlandskasken. Och så nu vet jag inte om vi ska göra det igen. Vi kör bara det här loppet. Hur gick det med Värmlandsklassiken sist då? Det gick bra. Kul. Och vad har du för förväntningar idag då? Jag vet inte. Försöka vinna kanske. Eller komma på pallen i alla fall. Spurtpriset då? Nej, strunt samma. Det är lite jobbigt uppför backen här. Ja, det är det. Ja. Hur känns det nu inför trailrun här? Jo, det känns okej. Det ska bli kul. Korta distansen eller långa? Korta. Mm. Det är lerigt och sådär. Ja, men vi ska ta det lugnt. Jag och en kollega som vi jobbar på Tingvalla gymnasiet. Så vi gör det här som en kul grej. Så vi ska gå uppför backen och sen ska vi springa och så. Så leran är vi inte, tror jag inte, bekymrade för. Ni satsar inte på någon spurtpris alltså? Nej, det gör vi inte. Hur kom det så att ni ville testa det här då? Det var på jobbet där jag jobbar då, på Tingvalla, så var det några killar som att det här loppet gick och så vidare. Då tänkte inte vi först, jag och Maria då. Men så har vi varit ute nu flera fredagar tillsammans, kollegor, och tränat på olika ställen. Vi var här en fredag och provade, så har vi varit på olika ställen på Tyrstugan och sådär. Och då sa jag och Maria att jo, men vi kör det här som ett träningspass. Ni gillar terränglöpning? Ja, det gör vi. Mm. Vad har du för förväntningar då, mer än att träna? Nej, bara att det ska vara gött och vi ska ha trevligt, jag och Maria, och prata lite och uppleva skogen. Ja, det känns jättebra, det är det. Hur har du tränat då? Jag springer väldigt mycket, så att springer kanske 3 gånger i veckan. Kör lite uteträning, lite gym. Och trailern, har du varit med tidigare? Ja, förra året. Jajamän. Då sprang jag det långa, gjorde jag. 1,3. Och idag är det korta? Ja, jag kör ju Värmlandsklassiken. Ja, så att du kör den korta palla. Vad tycker du om trailrun då? Det är ett roligt lopp är det. Det jobbigaste börjar man ju med då. Sen blir det lite lättare. Lite mer plant. Hur känner du inför backen? Ja, men den fixar jag. Det är inga problem. Det är viljan. Och den finns. Thank you.
Hur gick det? Det gick bra. Du vann din klass? Ja, jag vann damerna. 6 kilometer. 6,5, eller jag vet inte. Jag hörde att du ramlade. Ja, jag ramlade i starten och rev upp knät så att det började blöda. Och sen ett litet skavsår. Det är sånt som händer när det är sånt här väder. Ja, det får man ta. Det var tungt idag. Var det? Det var lerigt och regnigt. Ja, och sen är jag väl inte riktigt i min bästa form just nu. Men det har varit ett väldigt bra träningspass, får man säga. Ja, men du gick ju runt som vinnare. Ja, fast första varvet är helt okej, men sen var jag slut. Så då var det på vilja att zooma runt andra varvet. Så det gick nog mycket, mycket långsammare. 2 löpningar upp för backen också. Ja, precis. Jag är ganska van att köra backpass. Så att, det är väl det som lockade egentligen, att det är den här tuffa terrängen. Jag gillar när det är grisigt och när det är mycket mjölksyra. Så att det var ju egentligen det som lockade. Men idag var det tuffa förhållanden. Ja, med en sliten kropp. Har du varit med tidigare? Nej, det var faktiskt första gången i år. Men det är kul när det är på hemmaplan och roligt med en lite annorlunda bana. För det är det verkligen. Och jag gillar att man utnyttjar de här tuffa förhållanden som finns. Hur gick det? Ja, ganska bra med tanke på uppvärmning. Stod i kiosk och såna grejer i morse åt barnidrott, så jag hade bara någon kort tid att komma hit och springa lite. Ja, så ingen uppladdning nästan alls? Nej, kan man säga. Väldigt lite sån för idag i alla fall. Hur gick det med leran och så ute på banan? Ja, banan var inga problem, men för backen här var det väldigt halkigt. Framförallt där uppe, andra varvet, då fick man se sig för, men då, det var jobbigt. Första gången på trailrun? Jag sprang förra året också. Men det var kul. Det passade in i tidschemat, var bara därför jag kunde komma hit idag. Kul. Vad är det som du tycker är roligt med trailrun? Ja, det brukar ju vara solen och så, men det är det inte idag. Men det var skönt ändå, det regnade ju i alla fall inte. Det var ganska mysigt. Jo, men bättre än väntat. Den här mördarbacken 2 varv hade jag ju fasat för. Och det var sjukt jobbigt. Men det är gött när man är uppe. Ja, du körde dubbla varv alltså? Ja, precis. Mm. Men hur var det med förutsättningarna här? Det var lite lerigt och regnigt. Ja, det var lite slaskigt och blaskigt. Och jag har ganska dåliga skor, så det var rätt halt här. Men bara man är uppe så funkar det rätt bra ute i spåret. Mm. Det var några som hade ramlat också, men det gick bra för dig, eller? Ja, det gick bra. Mm. Vad gillar du med trailern egentligen? Att man är ute i skogen, såklart. Ja. Och sen att det är, nu var det hyfsat preparerade spår, men annars är det ju härligt när man är ute och springer på stigar och så. Kan hitta sin egen väg liksom. Mm. Så du kommer tillbaka nästa år? Det är säkert. Ja. Hur kändes det nu att komma i mål? Ja, men det var ju skönt. Alltid skönt att komma i mål. Är det första gången du springer trailrun? Jag har gjort, ja, det är första gången Kasa trailrun. Jag har gjort en traillopp förut då, i Kil. Så att, gillar du det då? Ja, jag tyckte det var härligt. Det är ovant, jag brukar springa på asfalt, så att, det är helt ovant. Behöver bättre skor tror jag för traillopp. Och backen då, hur kändes det? Ja, andra gången, nu rinner svetten i ögonen. Andra gången tyckte jag var jobbigare. Första gången gick ju bra, men andra gången kändes tungt. Då var jag också ensam i backen. Ja, men... Och så är det lerigt och lite farligt. Ja, så. Precis. Ja, men det är en härlig känsla efteråt nu. Ja. Så du kommer tillbaks? Ja, absolut. Ja. Nästa år igen. We'll be right back.
Programmet från Karlstad Trail Run presenteras i samarbete med Team Sportia, Cramps Away, Salming, Actic, Svensk Fastighetsförmedling och Maxi ICA Stormarknad.